fram och släppa lös eller? Vi tog oss upp utmed västkusten för att från Norge be oss ut över Nordsjön med sikte på Åknöarna. Men väderprognosen visar återkommande lågtryck och Nordsjön känns inte längre lockande. I Skottland är det kallt, regnigt och blåsigt. Med stor besvikelse vänder vi söderut igen. Där visar väderprognosen på bättre väder och värme. Ryckig och skumpig nedfart där vi pausar en natt i Träsröds läge. Besöka våra äldsta vänner Mia och Jocke. Vi fortsätter mot Hallands Väderö där ankring är så fint. Vi får besöka våra vänner Thomas och Ronny från Norge som vi lärde känna för många år sedan på vår gemensamma favoritö Anholt. Vi får en kul kväll i månljusets sken. Hallands Väderö ligger utanför Torekovs kust. Här är underbart vatten och fina naturupplevelser. Ön har varit bebodd sedan stenåldern och här finns också en kyrkogård som kallas Engelska kyrkogården. Där man begravde människor som man inte visste om de var kristna eller så. Engelska sjömän gissar man på att det var. Vi har två gråa regniga nätter i Mölle innan vi beger oss vidare i blåsten. Vi har varit här förut. Det är svenskt, men ön känns som den vore dansk. Öresundsbron. Den är maffig att segla under. Den är 16 kilometer lång och den högsta höjden är 200 meter. Segelfri höjd är 57 meter. Den öppnade 2000, så jag är 24 år gammal.
Vad gör du då i solnedgången? Ja, just nu gör jag ingenting, men jag kom in precis efter att ha varit med Anita. Skanörs strand är jättefin och den är också hundvänlig. Här får man komma hit med hundarna och de får springa lösa. Sånt gillar vi.